The Gambling Cabin är tillbaka och vi kör ju streamen här klockan 15.00 på söndag fram till att matchen Liverpool-Manchester United är slut. Och i den matchen kommer vi jobba stenhårt ett visst lag. Och här kommer alla Manchester United-fans bli ledsna för vi jobbar stenhårt Liverpool här! Två gånger pengarna! Varför? Jajamensan! Här, här, söndag! Toppmatch i Premier League. Liverpool hemma mot United. Och Man vaknar upp och ser två gånger på detta Liverpool på Anfield i denna match som är en av de största matcherna i England. Och eh, det, här, det här är högspel. Vi, vi kör stenhårt. Minus 05. Eh, 17.30 på söndag smäller på streamen. Mm. Ja, det känns riktigt fint. Klopp är ju riktigt vass i de här situationerna när han möter det andra. Han lyckas alltid ladda gubbarna till sådana här matcher. Och framförallt då så är Odds så pass högt historiskt sett de senaste åren här. Mot ett Man United som absolut har höjt sig och är ett bättre fotbollslag just nu än de varit på länge. Men vi ska inte överdriva hypen på United heller. Det här är en tuff borta bortamatch. Jag tror att Liverpools mannar Ja, det är ett bättre fotbollslag och eh, på Anfield, två gånger Degen. Nej, eh, göttigt odds. Garanterat. Garanterat. Eh, och det blir hårt jobb på Twitch, så vi ses där på, på söndag. Så eh, hårt jobb! Vi hörs! Gym.